Here's my key, philosophy. A freak like me just needs infinity. Relax, take your time. And take your time to trust in me, and you will find. I juni 2009 registrerades Hälsinge Ski Team Handelsbolag. En skidsatsning från Hälsingland mot världens största långlopp. Den första säsongen, det blev en säsong som få vågat drömma om. Tävlingssäsongen startade en söndagsmorgon i Tjeckien. Jizerska Padesatskas 5 mil långa bana skulle bli den första riktiga prövningen för Hälsinge Ski Team. Vi gick in i tävlingen med en målsättning att kämpa om världscuppoäng och vi kom därifrån med 10 stycken. Tack vare en 25:e plats av Lars och en 27:e plats av Anton. Hälsinge Ski Team hade fått en bra start på säsongen. Italienska Marcia Longa blev säsongens stora besvikelse. Lars presterade säsongens sämsta tävling och Anton blev diskad. Men rutin och nya erfarenheter blev utbytet med resan. Och besvikelsen la sig ganska fort när vi direkt efter Marcia Longa kunde presentera en nyhet som kom att påverka Hälsinge Ski Team för all framtid. Och så en skidnyhet. Jörgen Brink från Delsbo byter spår igen och satsar nu på långlopp. De senaste åren har han satsat på skidskytte, men när han inte kvalade in till OS i Vancouver så bestämde han sig för att satsa mot Vasaloppet istället. Han kommer att ingå i Hälsinge Ski Team under resten av den här säsongen. Till Estland begav sig så ett Hälsinge Ski Team bestående av 3 tävlande och ett fullt serviceteam. Och resultatet över de 63 kilometerna var fenomenalt. Både Anton och Lars noterades för nya bästa resultat i långloppscupen. Men 10:e plats till Anton och en 16:e till Lars. Och Jörgen tackade för förtroendet genom att spurta åt sig en 2:a plats. Tartu Marathon var den perfekta genomkörare för både serviceteam och åkare inför säsongens stora mål. Så blev det då äntligen dags för Vasaloppet och den 7 mars 2010 är och förblir ett mycket speciellt datum i Hälsinge Ski Teams historia. Ska det avgöras. Det är Jörgen Brink tillsammans med Tunnel. Det är Brink som ligger på andra plats. Det verkar vara Brink som utmanar Tunnel. In på upploppsrakan. Ska Tunnel ta sin fjärde Vasaloppsseger eller ska Jörgen Brink ta nu sin första? Nu går Jörgen Brink och utmanar Tunnel. Det är Brink och Tunnel det handlar om. Torresak och Outland är borta. De kopplade. Tunnel går ifrån. Tunnel går ifrån. Daniel Tunnel kommer att ta sin fjärde Vasaloppsseger. Ja, det är inte säkert. Jörgen Brink svarar. Ska Jörgen Brink passera? Det blir målfoto. Ja, det blir Brink. Ser man till åkare i åldern 25 år och yngre så har Hälsinge Ski Team haft en första plats genom Anton i Estland och en 2:a plats genom Lars i Tjeckien.
Så det finns utvecklingspotential och vi fortsätter givetvis satsningen för att våra åkare ska få bästa möjliga service och utvecklingsmöjligheter. Vi hoppas att alla ni som har stöttat Hälsingland Ski Team med stolthet ska fortsätta ge ert stöd. Och vi hälsar även alla andra som har lust att börja hjälpa oss hjärtligt välkommen till ett samarbete. Som alla kan förstå, med årets resultat i minne finns alla möjligheter för en god fortsättning. Det blir spännande att följa Hälsingland Ski Team i framtiden.